Hallå och välkomna tillbaka till Let's Play Mega Man 9 och vi ska köra de två sista Robot Masters. Vi kör Splash Woman nu. För att nu när vi har biet, om man säger så, det vapnet biet, så blir det lättare att... Har inte jag sagt det här i ett annat avsnitt också? Kanske jag sa. Jag sa typ att det var lätt. Men någonting blir lättare. Det är klart att det blir lättare om vi har någon svaghet, men jag tänkte faktiskt prata om göra lite små reklam faktiskt för ett spelföretag. Eller spelföretag är det inte, men det är inget företag som gör spel precis. Dåligt gjort av mig. Jag tänkte inte på att det var spika där, men jo. Ett företag som fokuserar väldigt mycket på retrospelsprodukter kan man väl säga. Handkontroller och sånt. 8-bit Do finns, eller ja, heter det här företaget då. 3D-partskontroller, många av 3D-partskontroller är skit egentligen, om man ska vara sån rakt ut. Men hallå, seriöst, ska jag hålla på att dö här flera gånger nu? Jag har köpt en del 3D-partskontroller, oftast billiga är de ju, för att ja, de här TTX och Retrobit och allt vad de heter, de brukar typ ta så här 99-150 spänn eller någonting per kontroll, och oftast är de ganska så dåliga också. Men det var ett företag som jag fick höra talas om någonstans, kommer inte ihåg vad det var, som heter 8-bit Do. Vad de gör helt enkelt typ 3D-part. Men hallå, seriöst, jag kollade nu på datorskärmen, men jag glömde bort totalt. Det här är nog den sämsta starten på ett avsnitt någonsin. Nej, nu ska jag inte glömma att det spikar där nu. Och de gör... Det här är lite svårt att förklara egentligen, för att jag säger retrospelskontroller, de är typ gjorda som typ Super Nintendo-kontrollen och ja, lite andra former också finns det på dem, typ Famicom och NES-kontroller, fast ändå har de typ, nu ska vi hålla till höger, typ funktioner som en Super Nintendo-kontroll. Frågan om jag vågar detta. Jag tror faktiskt att vi skulle kunna våga. Ja, det gjorde vi. Okej. Jag vet inte varför jag blev tyst där egentligen, men det var som att jag skulle typ... Fick inte bli upptäckt eller någonting. Jag gillar inte sånt här när jag inte är förberedd egentligen. Så de gör det helt enkelt. Men problemet är att de här är trådlösa kontroller egentligen. Med typ Bluetooth-kontroller typ egentligen. Så att de funkar till Wii U som ja, vanliga Pro-controllers eller annat sånt. Typ Classic-controllers. De funkar till Retron 5, funkar de till. De funkar till datorn för att, ja, både trådlöst och trådad genom vanlig USB-kabel. Men jag har även till mobilen och sånt där, men ja, mobilspel. Men grejen är att för en liten tid sedan, jag skulle nog ha hoppat någonstans där, så släppte de en adapter. Retro Receiver kallar de den. Där, helt enkelt en vanlig Bluetooth-adapter som du kan koppla in i ditt, ja, i ditt Nintendo helt enkelt. Och koppla massa olika trådlösa handkontroller till. Så
Det är ganska nice faktiskt att se att de gör det. Sen tror jag säkert att det finns väldigt många som inte gillar just den idén, för att de tycker att retro ska vara retro, och då ska det vara de här kontrollerna och det. Men precis som jag sa i min spelsamlingsserie och det, kontroller är inte så jättelätt att få tag på idag i liksom bra skick. Så det skulle ju vara typ, jag vet inte riktigt om den funkar. Det kanske den gör faktiskt. Jag vet inte. Nej, men som typ remotes, eller Wiimotes då. PS4-kontrollen. Och alla de här 8-bit Do-kontrollerna. De går att koppla helt enkelt till den här adaptern då. Så att du kan helt enkelt spela NES-spelen trådlöst. Och jag tycker det är en ganska smart idé faktiskt. Folk får typ säga lite vad de själva vill om det, men jag tycker ändå det är ganska smart att de gör det, för att alla har inte möjlighet till att, jag gick inte ens ner. Alla har inte möjlighet till att kunna köpa. Jag vet inte riktigt hur jag ska tajma det ens. Så va. Så. Alla har inte möjlighet att kunna köpa kontroller, och då är detta liksom det bästa alternativet, känns som. Kontrollerna i sig kostar, jag har faktiskt en kontroll, ska jag vara ärlig säga. Jag har inte adaptern dock, den borde jag skaffa och prova faktiskt. Det är på väg också, en Super Nintendo adapter också, för att det har blivit jättepopulärt den här grejen till Nintendo, så att de gör den till Super Nintendo också. Jag vet också att de ska släppa i oktober en Nintendo 64-kontroll, och gör de den rätt med spaken, för att det finns vissa retrobit kontroller som gör faktiskt ganska bra med spaken där. Just USB-versionen då. Så tror jag faktiskt att den kommer att sälja väldigt bra. Speciellt om de släpper till också en sån USB-adapter också. Eller inte USB-adapter, men Bluetooth-adapter. Jag kommer att skaffa i så fall, för att det är just det som jag har klagat så mycket på, att det är så svårt att hitta bra Nintendo 64-kontrollers. Och men om de släpper en sån, och jag vet att de har faktiskt väldigt bra kvalitet på sina kontroller, och så samtidigt släpper en sån adapter, det skulle ju bara vara jättebra egentligen. Så jag rekommenderar faktiskt verkligen deras produkter. 8-bit Do, alltså 8-bit Do, 8-bit Do. Jag vet att typ jättemånga YouTubers har säkert gjort reklam om detta innan. Jag vet att Patty NES Punk pratade om den. Osäker på om typ Alpha Omega Sin har pratat om det, men Gaminggrannar vet jag också nu för bara idag var det ju som de gjorde den videon. Pratade om det också lite grann. Sen självklart så kommer det alltid finnas liksom folk som typ, nej, jag kommer inte skaffa den här, för att retro ska vara med sladd och sånt. Och det kan jag väl på ett sätt hålla med om faktiskt. Det enda bara tråkiga är att det inte är så lätt att få tag på handkontroller i bra skick idag, för en billig peng. Så är det med det. Det finns nog inte så jättemycket mer att prata om just det ämnet. Så jag spelar faktiskt AM2R, Another Metroid 2 Remake, med just en sån kontroll, och det, tro mig, det är mycket, mycket bättre än att spela med en Xbox 360-kontroll. Jag kan faktiskt göra så här, så ta lite skada och bara, ja just det, här. Hur, ja just det, jag tror jag brukar göra samma grej här med faktiskt. Ja, jag gjorde det lite för sent, och jag skulle gjort det redan när jag kom in där. Hur mycket extra liv har jag? Ja, jag provar. Jag ska nog kunna gå ändå.
Så det, jag kan verkligen rekommendera det. Det kostar 300 någonting, ja, 350 till 400 kostar varje kontroll kanske. Och liksom då får du ju nya kontroller liksom, då slipper du öronvaxkontroller om man säger så. Jag är lite så här typ lite noggrann ibland med kvalitet och så. För att köpa typ kontroller som är väldigt, alltså man har ju hört väldigt många skräckhistorier egentligen med just det här med att köpa begagnat egentligen, begagnade konsoler och sånt. Nu i dagens läge med retrospel och sånt så är ju det lite omöjligt att undvika egentligen så ju. Så att, men då liksom löser ju de detta på ett väldigt bra sätt tycker jag. Jag har inga energitankar, men jag hoppas på att detta ska kunna gå bra ändå. Jag har faktiskt gjort det där i en enda sittning än så länge, att spela in allting. Men här ser ni i alla fall att här kan man gå, men så ser ni att typ de här kuberna är lite annorlunda på det där blocket framför mig, så det bara hoppar man över, för att annars så åker jag igenom det och dör. Den här musiken är väldigt bra också tycker jag. Den är typ bäst i Mega Man 9 och jag kommer nog faktiskt dö nu. Tycker inte om och jag tycker inte om att dö, men vem gör det egentligen? Så gör vi. Safe lite grann. Så. Jag kan ju få liv här ju. Men jag bara gå förbi allt och så dör jag istället. Skulle kanske gått upp i alla fall, men det är sånt som man lär sig med tiden. Vad man ska göra ibland. Jag tror inte jag kommer klippa faktiskt. Det känns som att det är ganska nära där och så. Aj. Det finns ett till ämne jag skulle kunna prata om egentligen. Sonic Mania har ju annonsats nu också, ett nytt 2D Sonic, och det är ju allt kul. Sonic är ju kul, säger jag igen. Jag gillar Sonic egentligen. Problemet är väl den att jag gillar nog bara egentligen de gamla Sonic-spelen. Sonic the Hedgehog liksom till Mega Drive och det. Jag är inte så mycket för Sonic Adventure eller Sonic Heroes och alla de andra spelen som har släppts på nyare tider. Det här är det konstiga. Jag hade faktiskt vad heter det? Sonic 06 hade jag förut till mitt Xbox 360. Och det tyckte jag faktiskt var ganska roligt förut. Det var liksom, det skulle vara kul att spela det nu bara för att typ se vad jag tycker om det nu egentligen. Ja, jag vet inte. Men det är typ så jag tycker med Sonic-serien egentligen. Det var bra liksom de första spelen tycker jag om. Men just, oj, ja. Slarva lite grann nu. Så ja, tack. De första Sonic-spelen tycker jag om. Inte så jättemycket för Sonic Adventure. Jag vet att jag har hört ganska mycket gott om det. Sonic Heroes har jag ändå spelat lite grann på GameCube. Min bror har det på GameCube. Så det är väl ändå okej jämfört med Sonic Adventure tycker jag. Sonic Generations, ja, det skulle väl vara det. I så fall har jag spelat lite grann. Min bror har det / hade. Jag har lite dålig koll. Till 360. Men sparar jag nu. Ja, det gjorde. Tror jag missade det. Men ja. Det är väl så med Sonic-serien helt enkelt. Så att jag är glad över att se att de gör ett nytt 2D Sonic. Jag var
jag var inte nöjd dock med Sonic The Hedgehog 4. De var inte så jättebra, ska jag väl säga. Så att Sonic-serien är en sån serie som jag inte är så sugen på att samla, ärligt talat. Därför att jag är väldigt delad när det gäller Sonic-serien. Det är väldigt få spel jag tycker om där. Men Sonic Mania kommer jag nog antagligen att spela. Just för att det liksom går tillbaka lite åt 2D-stilen. Så får man ju se sen vad det här Project Sonic ska vara, som de också annonserade. De visar dock inte så jättemycket, men det går ju väldigt stor rykten om att det skulle vara Sonic Generations 2, för att det var väldigt många referenser till Sonic Generations i trailern. Så är det. Men nu är typ får vi lite mer story helt enkelt, och vi ska börja slåss mot Dr. Wily, eller vi ska in i Wily-banan, men vi ska inte göra det i detta avsnittet, utan det kommer vi köra i nästa avsnitt. Jag kommer att typ grinda och så, köpa massa E-tanks, och så kör jag detta någon annan dag och spela in. Men ja, så tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Vi hörs nästa gång på Let's Play Mega Man 9. Ha det bra, hej!